inleda. Vi är i alla fall igång. Får vi se vem som tar ordet. Det blir jag som börjar ställa frågor. Mm. Hej Sergej, du vet vad du ska höra som utgår ifrån. Har du med dig materialet som du har haft för bedömningen? Ja, bra, då har du tillgång till det också. Jag tänker så här att vi har ju gått igenom det här obduktionsprotokollet, det utvidgade rättsmedicinska obduktionen. Så jag kommer inte ställa några detaljfrågor, utan vill mer ställa några frågor. Alltså, och då tänkte jag bara rent allmänt, alltså, du har ju kommit fram till att det är minst två stycken skjutvapen. Minst två stycken. Minst två. Mm. Och vad har du baserat den, det så att säga, resultatet på? Ja, det baseras främst på skadornas utseende. Och sen det baseras också på att i kroppen vid abduktionen anträffat man projektiler av två olika typer. Ja. Men det är inte bara projektilerna utan det är också skadorna, hur de har sett ut. Också. Kanske framförallt skadornas utseende. Kanske framförallt skadornas utseende. Mm. Ja. Och du sa minst två olika skjutvapen. Ja. Men de här, så att säga, när du säger minst två, så gör det ju ett antagande att det skulle kunna vara fler än två skjutvapen. Ja, absolut. Eftersom det finns skador efter projektil av smal kaliber, och de flesta skadorna de orsakats av projektiler av grov kaliber eller relativt grov kaliber. Och dessa skador kan orsakats inte bara av ett vapen utan av två eller flera. Ja. Och ekodrar då motsatsvis de av den här finkalibriga vapnet. Mm. Bedömer du det som var av samma vapen, de skadorna? Sannolikt ja. Sannolikt ja. Sannolikt, ja. Och de här skadorna från det mer grovkalibriga vapnet då, eller vapnena. Mm. Vad kan du säga, sannolikt, även om inte du kan uttala, det kan vara fler vapen. Men bedömer du som att det är fler vapen eller tror du att det är ett vapen? Jättesvårt att säga. Eftersom sådan slutsats görs främst av kriminalteknisk undersökning. Det är jättesvårt att säga exakt, endast med hjälp av utseende av skadorna på kroppen att avgöra frågan. Okay. Det kan vara en eller flera vapen. Okay. Finns det någonting som skiljer de här grovkalibriga skadorna ut, alltså från varandra? Nej, i stort sett ej. I stort sett inte? Nej. Sen har du sagt så här, 5 till max 8 separata skott. Ja. Från minst två kulvapen då. Ja. Och och då har vi det. Vi har ju två skador från den här finkalibriga vapnet. Ja. Och sen då om det blir kvar då, så blir det ju 6 skador. Precis. Från max 6, ja, från det här andra. Och om vi räknar då 5 till 8, alltså vi har ju 6 skador. Skulle det, alltså när jag tittar på det, så alltså, skulle det kunna vara bara 3 skott från det ett eller flera grovkalibriga vapen som orsakat de här 6 skadorna? För jag läser lite, det är inte meningen att liksom sätta så, men jag läste, du har gjort ett tilläggsutlåtande. Och där står det ju att det kan ej utesluta skottskadan genom den högra handen. Nummer 7 då, vid vissa armpositioner fortsatt vidare mot huvudet 1 respektive 2 alternativ mot den vänstra överarmen, skada nummer 8. Samma sak egentligen gäller skadan som finns på den högra underarmen. Ja. Och sen generellt sett måste jag... nummer 6 tänker du på det här. Ja, precis. Ja. Men generellt sett måste jag säga att vid bedömning av antal skott vi är väldigt försiktiga när det gäller skador på extremiteterna. Eftersom ibland träffar man jättekonstiga kroppspositioner, rikoschetter och så vidare. Så att det är mycket svårt att säga exakt om antal skador. Alltså 3, det är jag säker på att det var 3. Ja. Men det kan vara också
Om den slutsatsen är att det är tre, då gör du den egentligen, alltså om jag förstår dig rätt. För det är ju två skador i huvudet från den grov kalibria. Ja. Så lägger till den och sen är det ju en, två, tre, fyra skador på extremiteter då. Ja. Och då säger du egentligen att ja, en utav dem att det är ett ytterligare skott då. Nej, alltså. Eller att som minst alltså. Alltså, jag kanske, det är kanske bättre om jag börjar förklara från början. Ja. Två skador i huvudet. Sen skada på den högra överarmen som gick sen in i den högra lungsäcken, skadar lungan och lämnar kroppen på ryggen. Ja. Sen fjärde skada, inte skott utan skada på den högra underarmen. Femte på den högra handen och sista på den vänstra överarmen. Ja. Då är jag med. Och då tänker jag så här att du har de här två skadorna i huvudet och sen säger du att du har ju lagt till tre skador från, alltså att om man tar bort de här två som är i ryggen så har du sagt 5-8. Ja, precis. Så, men då tänker jag så här att det låter som du har räknat ganska snålt med 5 stycken skador. Om man säger att... Men man skiljer genomgående skott och blindskott. Ja. Om det är blindskott då på slutet av skottkanalen ligger kulan. Om det är genomgående skott då innebär det att det finns åtminstone två hål, ingångshål och utgångshål. Ja. Då är det så att det finns alltså om man räknar så då kan det vara max 8 skott. Mm. Alltså 8 minus 2 med smal kaliber, då är det kvar 6 stycken som du sa i början. Mm. Men jag tänker bara så, som du räknar när du räknar, det är 2 stycken i huvudet. Yep. Så det är en som går in i högra överarmen och in i lungan bak i ryggen. Precis, 3. Så där har vi 3. Sen har vi de här 3 ytterligare skadorna då som sitter 2 stycken på högra armen, alltså en nedre överarmen och en i handen. Ja. Och sen så har vi vänster. Och då tänker jag så här att jag tänker att alltså min slutsats är att det måste vara 4 skott, alltså en mer än alltså, men jag är ju jag har ju inte din expertis så att säga, så jag bara tänker att det är svårt alltså, att se. Min största sannolikhet skadan som finns på vänstra överarmen, det är separat skott. Eftersom egentligen det är svårt att föreställa om det inte rikoschett. Att det gick först genom överarmen och sen träffat någon annan kroppsdel. Ja. Det måste vara separat. Då har du rätt. Okej. Men annars så tänker jag för skadorna som sitter i sexan och sjuan som sitter, den som sitter i högra armen, alltså genomgående och sen i handen. Mm. Det är väl svårt att få dem från samma skott va? Alltså det kan väl inte vara samma? Nej, det kan inte vara det så. Kan inte vara samma, nej, det kan inte vara samma. Och de kan ju knappast vara samma som skadanummer, alltså den som sitter där uppe i högra armen. Ja, precis. Nej. Så om jag räknar så har vi 2 i huvudet och sen 1, 2, 3. Men det kan ju för sig vara den i handen kan gå på den i huvudet å andra sidan. Sen undrar jag så här. Men det du säger egentligen att det är svårt att dra slutsatser beroende på olika faktorer när det gäller skott. Ja, precis, för du har också räknat in rikoschetter. Precis. Ja. Däremot så tänkte jag på den som är i vänstra armen. Mm. Där har ju vi en, alltså den går ju, om jag har förstått det så går den bara genom mjukvävnad. Precis. Ja. Och sen, där har inte vi något utgångshål i kläderna. Utan den kulan är kvar i kläderna. För mig det är svårt att föreställa egentligen. Ja. Eftersom med så... Kulan har jättehög energi och om kulan inte träffar någon skelettdel, ja. Då är det för mig det är svårt för kulan att lämna kroppen och även kläderna. Ja. Men alltså, jag kan inte förklara. Nej, tyvärr. Vi tänkte, det var någon teori att den skadan skulle kunna vara från skadan nummer 1, den genomgående skadan i huvudet. Att man har legat neråt och sen blivit skjuten
liksom genom huvudet ner i armen. Problemet är att ingångshåll ligger på utsidan, inte okay. på insidan. Okej, okay, så du menar det är inte så sannolikt att det är på det sättet? Nej. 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 Mm. Sen undrar jag, de här, du har ju sagt att de här målsägaren, Ivan Semeda, han har ju avlidit till följd av skadorna mot huvudet med söndertrasning av hjärnvävnad. Ja. Ja. Om vi bortser från de skadorna, om du tittar på de här övriga skadorna, är det någon av dem som, om man inte hade fått vård, skulle lett till döden? Vad gäller skottskador, egentligen alla skottskador är relativt eller ganska svåra med avseende på att risken är jättestor för utveckling av infektion i senare skede. Okay. Men man kan säga att omedelbart livshotande var skada som träffat högra överarmen och sen i bröstkorgen med skada på lungan. Det är omedelbart livshotande. Ja. Övriga skador med grov vapen är också, man kan inte säga att de är lindriga. Det finns söndertrasning av mjuk- och skelettdelar inom de flesta av kanalerna. Och risken att utan behandling att de leder till någon ordentligt blodförlust eller senare infektion är hög. Men skadorna som orsakats av projektiler av smal kaliber, de är väldigt lindriga. De är väldigt lindriga. De är väldigt lindriga. De är väldigt lindriga. Ja. Så de bedömer det inte som om man inte, alltså, hade man kunnat överleva med dem så att säga kvar i kroppen? Absolut. Absolut, det bedömer det. Ja. De har ju träffat, alltså ingångsöppningarna på dem är ju i ryggen. Ryggen. Ja. Om man säger så här, de skadorna i sig är inte livshotande, men om man skjuter någon i ryggen med sådana här, finns det risk att man kunde träffa vitala organ som i och för sig skulle kunna vara livshotande? Risken finns alltid om man träffar någon kula eller projektil. Risken finns alltid. Är det någonting där när du ser på dem, för det är ju de träffarna som är i ryggen, är det något organ som ligger där i närheten som är... Egentligen kanalerna går utanför bröstkorgens inre organ, utanför lungsäckarna. De träffar inte några stora kärl. Alltså, om kanalriktning var lite annorlunda, ja, men vid just de kanalriktningar som vi har, nej. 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 Och vad kan du säga om kanalriktningar då? Är det så att säga, är det slumpartat åt vilket håll en kula tar vägen i kroppen eller? Om kulan inte träffar skelettdelarna eller något annat, till exempel pacemaker som kan ligga i mjukdelarna. Om projektilen inte träffar någon sånt, då går kulan rakt genom kroppen. Okay. Mm. Med de här skadorna som är mot huvudet och som varit dödande, kan du säga ungefär hur är de omedelbart dödande eller har man kunnat liksom varit vid medvetande under en... De är inte omedelbart dödande i just det här fallet eftersom personen dog inte på plats. Nej. Men att de är omedelbart livshotande och att man tappar medvetande direkt efter att man får sådana skador, det är jag säker på. Det är du säker på. Ja. Så man tappar medvetande men ja. De är inte omedelbart dödande. Och har du dött, alltså, vet du hur lång tid det tog innan personen här avled? Det varierar från, alltså, det var jättesvårt att säga. Okay. Ja. Det är inget. Inga ytterligare frågor härifrån i nuläget. Får vi se om försvararna har gått pansar? Inga frågor från min sida, tack. Nej, Susi? Nej, tack. Nej, Silbersky? Nej, tack. Inget? Nej. Abbas? Nej. Söderqvist? Sangborn? Ett ungefär. Mm.
inga frågor. Nej. Jag kan bara ställa en kompletterande. Jag ska bara gå igenom Persson och Ödlund. Då så. Varsågod, då klar. Tack så mycket. Jag tänkte bara, någon kompletterande. Finns det någonting ytterligare som du skulle vilja belysa som vi inte har frågat om, så att säga, när det gäller det här? Någonting särskilt? Nej. Jag hade en fråga, och det är en liten snabb. Det var mest för min egen, men det fanns, om man tittar vid armhålan, så ser man en skada som kommer från den här mindre. Det är ju en utgångsskada i armhålan. Ja. Och sen så finns det en skada i närheten av den som bara har betecknats som en ytlig skada. Det är, jag ska bläddra fram till den bilden. Jo, just det. 14 och 15. Ja, precis. Och du kan ju rätta mig, men 15 är ju utgångshålet från den lilla projektilen. Ja. Och jag har uppfattat som att skadan med 14, om man lägger ihop armen så. Precis. Att den har, för man har plockat ut en kul. Är det korrekt? Ja, det är korrekt. Det är korrekt. Det är korrekt. Ja, bra. Då har jag inget ytterligare, tack. Då skulle vi bara ställa en kontrollfråga här då. Du har ditt utlåtande framför dig kanske? Ja. Om du tittar på sidan 18 där överst. Ja. Och då på den här andra raden, andra meningen då. Skadorna 4, 5, 6, 7 och 7 har ej varit direkt livshotande. Ska det vara möjligen en 8 där, eller? För det står 7 och 7. 8 förstås. 8 förstås. Ja. Förlåt. Men då har vi bara kontrollerat den uppgiften. Det är bokstavsfel. Ja. Ursäkta. Då så, då är vi nöjda. Jag hade en fråga från min klient faktiskt. Jag företräder då den dödes föräldrar bland annat, och det är en fråga här, därifrån, och som jag förstod det så tappar Ivan då medvetandet direkt när han får skotten i huvudet. Ja. Så han har inte kunnat se efter det, han har inte kunnat möta någon blick eller så. Nej. Tack. Åklagarna klara? Nej. Då så, då är förhöret avslutat. Och du är väl här i tjänsten, misstänker jag.